Hej, välkommen till Sundhult. Vad händer i Sundhult just nu, undrar du? Ta en titt här inne så får du se. Inne i pannrummet. Det är här en hel del tid har ägnats den sista tiden. Det som har pågått, det är att vi har gjort i ordning ved för vintern. Vi har haft en historia om att ligga lite efter med veden under många, många år. Men i år så har vi sett till att vi har bättre förutsättningar än, jag vet inte på hur länge. Men nu är veden här. Och vi har staplat upp, jag tror det är nästan 37,5 kubikmeter ved som vi har staplat upp hittills. Och vi har lite mer på gång in. Och det är jätteskönt att få in det under tak. Och så har vi haft det här inne och vi har faktiskt gjort så att vi har kört med luftavfuktare här inne för att torka veden ordentligt. Egentligen så vill man ju arbeta med veden redan på våren, men tiden har inte funnits, så det har inte varit möjlighet till det. Och de senaste åren så har vi arbetat upp veden här. Det kanske ni har sett i någon film att det har stått en vedmaskin där. Men nu har vi tänkt att göra om det lite grann och göra på ett annorlunda sätt. När vedmaskinen har stått borta på gårdsplanen så har det varit lite i vägen när vi har haft maskiner, solskensdag och annat. Så nu är vår tanke att vi ska göra ordningen yta här där vi kan ha veden. Vi ska lätt kunna komma och köra in till med maskin här. Lasta av veden här. Här är några pinnar som får illustrera vilken yta vedmaskinen tar. Ha vedmaskinen här. Rikta den åt detta hållet och se till att göra ordningen yta här. En ordentlig yta. Det finns en pinne där, en pinne där, en pinne där ute. Och en pinne här där vi tänker oss att vi gör som ett vedskjul här då. Där vi kan bara liksom köra all veden via vedmaskinen ner i den här ytan. Och egentligen ha den delad på två fack så att man kan arbeta upp en halva som får börja torka medan man arbetar upp den andra halvan i det här utrymmet. Och det här utrymmet kommer att stämma överens med den mängd vi kan få in i pannrummet ungefär. Så att nu när vi har veden inne i pannrummet så kan vi arbeta upp en ny laddning här som vi kan köra in sedan. Och så får vi en lätt att komma åt och hämta veden för att köra den till pannrummet här också. För här går liksom som en väg här runt vår tunnel. Och då ska vi också göra ordning så att vi lättare kan komma upp och ställa äggmobilen här bak. Så att vi kan fixa så att äggmobilen kan stå här bak och ha bättre vinterförutsättningar. Och ha vår tunnel mer som en rastgård och så till nästa säsong här. Men då behöver vi göra om lite här så vi kommer att anlita en granne som får hjälpa till att fixa den här ytan. Så vi har fått tag i lite sten för att fylla ut en håla. Ska fylla ut lite mer där som vi kan jämna till för att få en bra vedhantering här till nästa år. Så att allting står i princip uppkopplat på en gång så att det bara sätter igång och arbeta. Och att det inte är i vägen på vår gård. Pannan eldas med halvmetersved och det är det vi har här då. Sen kan man ju se, här har vi en liten stapel med kortare ved som egentligen är till för vedspisarna där inne. Vi brukar elda lite i vedspisarna så varje vinter. Och vi har ju ofrivillig frånkoppling av el nästan varje år ett litet tag. Så då gäller det att kunna vara förberedd för det också. Och det är väldigt, alltså det är ju väldigt mysigt att kunna elda i vedspisen och det ger en värmekänsla, en doft, en liksom sprakad i ugnen och luftkvaliteten liksom blir annorlunda. Så vi vill gärna kunna elda med den veden också.
Nu håller jag på att göra om här. Jag har tagit ut lite gammal, vad ska vi kalla det för, ställningar, stativ som vi har haft för ved här. Och jag tänker göra om här nu så att vi får en bättre hantering av den här brasveden istället. Och vi har lite så här med småbitar och sånt som vi vill kunna hantera bättre här jämte pannan. Men halvmetersved har vi kört. Och i år när jag har arbetat upp mycket av veden så har jag faktiskt använt en lilla stil MSA 220. En batteridriven såg. Jag måste säga att jag är faktiskt imponerad över hur den här presterar. Man blir ju sugen på att skaffa MSA 300 som är lite större. Visserligen är batteriet dyrare i det batteriet som ska ge det bra effekt. Men det lär ju bli en såg som kommer att finnas på många ställen. Har varit ganska nära hemma och då har det inte varit några problem att bara slänga i batteriet i laddaren. Och under tiden jag har kört slut på det ena batteriet så har det andra batteriet hunnit ladda. Det gör ju också att man funderar på, känner ni till de här solcellsgeneratorer, jag kallar en del, eller stora powerbanks, energybanks, som finns med, som klarar att köra till och med 1-2 kilowatt effekt ut, ett stort, som en stor powerbank som du kan köra el ifrån. En sån skulle man ju ha med sig till skogen, ha med sig laddare. De kostar en del men man blir lite sugen på att kunna ha en sån som reservaggregat ifall strömmen skulle gå så att man kan få lite el. Och likadant att man skulle kunna ta med sådana maskiner man har som är sladdbundna ut och arbeta med dem ute i marken också. Så man kanske får titta på vad det finns för olika alternativ. Där det finns ju Bluetti, Ecoflow, ja, det finns flera olika och de säljs ju till och med på Clas Ohlson och sådana ställen. Och ja, en batterigenerator så kan man kalla det. Och det hade varit perfekt komplement till den här sågen. Här utanför har vi inte haft ved tidigare. Men nu slängde jag ihop ett stativ snabbt. Ligger pallar i botten. Och vad är nu det här då, tänker ni? Den här metallställningen som är fastskruvad i väggen här. Jo, det är gammal inredning från stallet, från grisstallet, som passade perfekt för att göra detta. Och det är faktum är att jag satt upp några krokar uppe på väggen där också. Som också är ifrån det gamla grisstallet. Så att man kan ju återvinna de gamla grejerna och få ett nytt användningsområde. Har ni sett? Den nya vägen har fått nya linjer. Mycket av den veden vi har, den kommer ju från det området som är här. Där det stod en hel del stora träd och så. Och jag arbetade upp mycket av det, den veden som vi fick härifrån med den sågen, batterisågen. Det var inte det mest optimala men det är himla skönt med, man ställer undan sågen så är den tyst och inte avgaser och sådana saker. Men det är ju den ytan där vi har gjort avlopp i höstas som vi fick det virket. Och nu så håller vi på att ta ved härifrån. Där vi försöker frigöra den här byggnaden från träd. Man lutar lite mot vägen här så vi får se till att vi kan få det fält åt rätt håll. Men man blir ju imponerad av hur de byggde förr i tiden. Med huset. Det gamla silohuset och sliphuset. De hade väl vagnar och så här inne. Vilken stensättning här. Men vi ska frigöra runt den här ytan här. Och öppna upp hela det här området som var en gammal hage. Och få det till att bli en hage igen. Restaurera det lite. Och som sagt, få ner de där stora träden. Och det är inte bra. Att det blir liksom inte torrt. Och det blir löv på taket och sådana saker där uppe. Ibland så är livet grymt när man letar mat. Här har vi nog någon som har misslyckats med att hitta sin mat
en rovfågel som har fastnat. Säkert pickat efter någonting där inne i skrevarna och halkat ner och fastnat. Här är lite. Jag gjorde faktiskt så att jag har kapat upp veden i såna här små bitar redan här. Det är egentligen någon trästam som har legat sedan förra året och blivit lite syrfält. Kanske inte bästa platsen och så. Här är ett träd som jag fällde då för ett litet tag sedan som har fått ligga kvar med löven som jag tänkte jag skulle ta och arbeta upp sedan. Men då är förhoppningen att senare att man bara ska kunna ta de här, ta upp dem där vedmaskinen kommer att stå och så arbeta med dem effektivt därigenom. Men nu var det lite jobbigt att få upp det här från den här platsen. Så då tänkte jag, men jag arbetar upp det på detta sätt. För det var en hel del grövre bitar som inte hade gått igenom vedmaskinen ändå. Och då gjorde jag på detta sättet och sen så har jag kört det med en klyv. En fristående klyv. Tidigare så har vi gjort mycket av arbetet med veden här. Men vi har söderläge däråt. Solen står nu på förmiddagen lite så. Ganska snart så kommer den gå runt huset och så blir det skugga här där vi har haft veden. Vilket gör att veden inte har torkat så bra här. Och det är en anledning varför vi får till ett bra, en bra, låt oss kalla det vedupplag eller så. Där veden kan torka effektivt så. Och sen så är det en bit härifrån runt i pannrummet. Vi har kört upp i storsäck och kört in och så. Men det är rätt skönt att ha det lavat in ordentligt. Säckarna blir ju inte så perfekta i lavningen. Så att man får hålla på att köra in. Lavar vi ordentligt i pannrummet så får det plats mer ved. Och så slipper man hålla på med den hanteringen under tråkiga, regniga höstdagar, vinterdagar när det snålblåst och snöstorm, utan då finns sakerna eller veden inne så att det är bara att tända en brasa så att det värmer i pannan. Här inne så står den fristående klyven som vi har använt då för att kunna klyva bitar som är grövre än vad vedmaskinen klarar av. Då får man lyfta upp dem här och klyva dem och så kan man genom att trampa på en spak här nere så kan man få upp ett klyvkors där också. Och nu när vi tog de träden som var ifrån det här stället där avloppet har varit, där var det väldigt mycket grova bitar. Och det var till och med så att det var väldigt många grova bitar som inte passade. Liksom man orkar inte lyfta upp de här heller. Så de klyvde vi ner med hjälp av en klyvkil. En järnkil som dessutom är lite skruvad så att när man slår ner den så liksom vrider den ner och trycker ut. Så med hjälp av två sådana här kilar så delade vi riktigt, riktigt stora bitar som vi delade ner för att sedan kunna ta på den här fristående klyven och ta ner till lagom bitar för veden. Och i år så passade jag på att klyva ner det lite extra för att det skulle torka snabbare också. Visserligen så blir det mer att bära till pannan, liksom in i pannan och så. Så därför vill vi också vara tidigare med veden, kunna ha lite större bitar så blir det mer effektiv användning i pannan sedan också. Jag har ju inte bara hållit på med veden, jag var faktiskt iväg med bilen här för ett litet tag sedan. Och eftersom Tesla inte brukar åka på mässor och så fick jag frågan om jag kunde vara med och prata lite om Tesla på ett elbilsevent på Scandinavian Raceway i Anderstorp. Och sa visst kan jag göra det för jag tycker det är så spännande med elbil och så. Så jag åkte dit och berättade om hur det var att äga och köra elbil och kanske mer specifikt just Tesla eftersom det är det vi har just nu. Och passade på att prata och titta lite på vad som fanns där med elbilslastbilar och elbåt bland annat. We'll be right back.
Hej, jag heter Magnus Johansson. Idag är jag inte ordförande i Sverige, utan nu är jag båttillverkare på Strana Båts. Vi står här med en Strana Båt som är 7,5 meter. Den har 28 kilowatts batteri, litium, 48 volt. Du laddar det med ett vanligt typ 2-intag, samma som man har på elbilen, enfas. Laddar den inte mer än på 3 kilowatt, så att den klarar sig med 16 ampere enfas. Motorn är på 7,5 kilowatt, så att den drar ju inte så mycket ström. Och när du kör båten i 5 knop, som är väldigt trevlig, och på kanaler och hamnära, så får man köra fortare oftast. Då drar den inte mer än 1,5 kilowatt, som är 28 kilowatt. Så i 5 knop kan du köra den här båten i ända upp till 17 timmar. Och så långt åker man inte på en dag, så att det är mer än tillräckligt faktiskt. Det är inte många som tror det, men vi har kört båten från Töreboda till Stockholm på kanalen och det gick bra. Har ni mer frågor så får ni kontakta oss. Känns så himla gött att vara i kapp med veden någorlunda på ett sätt som vi inte har varit på många år. Inte minst nu när vi har de här elpriserna och så. Men man ska komma ihåg det också, att vi brukar elda med ved. Så att elpriset för uppvärmningen spelar inte så jättestor roll. Det vi har funderat på, det är om vi skulle kunna göra vår panna off-grid. Till exempel ta ett sån där batterigenerator, eller vad nu man kallar det, stort powerbank, som man kan köra pannan på. För de kan man koppla till en solcell och ladda med solceller. Eller varför inte bygga ett helt eget solcellsystem? Vi vet ju hur man gör det nu med våra pumpar och stängselaggregat och så. Man skulle kunna bygga det, fast lägga till då en inverter som kan omvandla från batteriets likspänning till en växelspänning som passar för panna och vattenpump. Vi har en vattenpump som är enfas också, och pannan. Och hade vi kunnat bygga det systemet, så hade vi kunnat liksom känna oss fria med uppvärmning och vatten på gården, trots om elen skulle gå. För det är ju så, vi bor på landsbygden och det händer ett par gånger nästan varje säsong, vintersäsong, så är vi utan ström. Ofrivillig frånkoppling från elen helt enkelt. När det var Gudrun, då var vi av med elen i ungefär, jag tror det var 18 dagar. Och då hade vi bara ved att elda med, som vi eldade i de båda husen, i vedspisarna i de båda husen. Så då fick vi stänga dörrar och så för att liksom klara uppvärmningen i husen där. Förr i tiden så hade man ju kakelugnar och så som komplement till de här husen, som man kunde värma hela husen med bara ved. Men vi fick stänga lite dörrar och så för att klara de dagarna. Det värsta var egentligen vattnet som vi fick hämta med dunkar ifrån samhällen och så. Därför så skulle man vilja ha ett off-grid-system som man vet att vi klarar det. Och det är ju som sagt var inte bara för att elkostnaden är stora nu, utan för att det är en känsla att kunna klara sig själv. Och man vet vad det kostar och så vidare. Man blir inte så beroende av elpriset på det sättet.
Så jag får fortsätta fixa den här brasvedställningen inne i pannrummet. Fundera vidare på hur vi ska bygga den här vedhanteringen där borta, den ytan där. Se till att vi kan få hit en grävmaskin som kan hjälpa oss att fixa till det lite grann. Och hur vi ska bygga med väggar och kanske dela av det där med två sektioner. Du kanske har något bra tips hur du hanterar veden, så tala gärna om det i kommentarerna i så fall. Och då off-grid-system för panna. Det hade varit skönt att vara självförsörjande, och sen är det ju lite kul att få bygga en sån sak. Men medan jag funderar vidare på de grejerna, så kan du titta vidare på video på vår kanal. Prenumerera gärna och på kanalen, så vet vi att det finns de som tittar. Och till nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.